set the flow, let the body set the flow, let the body set the flow, let the body set the Jag är Runa. Vem är du? Jag är Runa. Vem är du? Jag är Runa. Käften! Vem är du? Jag är Runa. Käften! Käften! Vem är du? Jag är Runa. Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Vem är du? Jag är Runa. Käften! Käften! Var är Runa nu då? Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Balders balle och Mimers mutta, jag och min stora käft. Vilket slok dolme. Vem är du? Jag är Runa. Käften! Var är Runa nu då? Vilket slok dolme. Vilket slok dolme. Var är Runa nu då? Vilket slok dolme. Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Vilket slok dolme. Vilket slok dolme. Vem är du? Jag är Runa. Käften! Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Var är Runa nu då? Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Jag kan leda er till ett magnifikt. Var är Runa nu då? Vilket slok dolme. Jag kan leda er till ett magnifikt. Vilket slok dolme. Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag sydde ihop den här. Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag sydde ihop den här. Och sydde ihop den här. Och sydde ihop den här. Och sydde ihop den här. Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag... Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag sydde ihop den här. Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag... Snyggt va? Och sydde ihop den här. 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 Visst, jag hade lite tyg över så jag... Snyggt va? Visst, jag hade lite tyg över så jag... Snyggt va? Och sydde ihop den här. Ja, lillsnorre, ärligt! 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 Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av! Det här är ju mycket snyggare! Runar! Lägg av!
Det här är ju mycket snyggare! Runar! Skärper du dig för baldes balle? Vad tycker ni då? Lillsnorre, ärligt! Vad tycker ni då, Lillsnorre, ärligt?